Så, varmt välkomna till ett konstpolitiskt samtal om utmaningarna för kulturen och speciellt för bild- och formskapare. Som ni ser, varmt välkomna ni som är här. Och sen så har ni Annie Lööf ett tal samtidigt, så det kanske är många som är politiskt intresserade som är där. Men vi har Pontus som filmar, så det kommer komma ut på vår webb så småningom, så man kan gå in och andra kommer kunna gå in och ta del av det här. Så det är bra. Och jag tänker konsten först ändå. Vi har en bild här uppe och det är Hilma af Klintholm, någon som undrar vem som är konstnären bakom det här. Den är lite beskuren. Och jag heter Katarina Jonsson-Norling och jag är ordförande för Konstnärernas Riksorganisation och jag är också konstnär själv. Och jag heter Sanna Svedstedt-Karm och jag är konsthantverkare och vice ordförande. Vi som arrangerar idag är ju Konstnärernas Riksorganisation. Vi företräder 3300 yrkesverksamma bildkonstnärer, konsthantverkare och formgivare i Sverige. Och jobbar för att det ska vara goda villkor för bild- och formkonstnärer, att man ska kunna leva på sin konst. Och igår så lanserade vi kulturvalet.se tillsammans med 7 andra organisationer. Vi kommer att berätta mer om det, prata om det idag. Och så hälsar vi välkomna till inte 4 då, men det är 3 engagerade kulturpolitiker. Och då har vi Per Lodenius från Centerpartiet och Gunilla C. Karlsson från Socialdemokraterna och Niklas Malmberg från Miljöpartiet som vi ska samtala här. Och ni ska strax, ni ska faktiskt redan nu få, jag har skickat en fråga till er som jag hoppas att ni har tänkt lite på. Och det är om ni har en konstpolitisk reform som ni har varit med och drivit igenom som ni kan berätta om, så får vi lite historiskt perspektiv på hur ni, just ni har jobbat konstpolitiskt. Du kan få börja, Niklas. Tack för det. Prata. Hallå, nu hörs det. Ja, man brukar ju säga att en bokföljning är inte större än sin senaste hit. Och för politiker är det motsvarigheten att man inte är mer framgångsrik än sin senaste reform. Och därför vill jag ta upp ett beslut som regeringen fattade igår. Nämligen om en proposition om förstärkt följare. Det är en fråga jag har engagerat mig i. Jag skrev en motion 2015 efter det. Har varit som en igel på justitiedepartementet för att få igenom det här. För det är nämligen så att det låg inte på kulturdepartementet. Då hade det varit enklare, då hade vi kunnat få det lite snabbare på plats. Men justitiedepartementet har inte på något sätt varit negativt till det eller sett några principiella hinder mot det. Men man har från justitiedepartementets sida hela tiden sett att man har haft väldigt många andra saker som man måste ha gett prioritet som har gått före. Så jag lägger på här att det skulle upp i papperskörerna och nu är det igenom. Regeringen har klubbat det. Propositionen går vidare till riksdagen. Jag är övertygad om att vi får bred politisk majoritet kring det. Och innehållet tror jag en del av er känner till. Men vad det hela handlar om är att vi så att säga vänder på bevisbördan för att konstnärer ska kunna få ut sin följare. Det vill säga ersättning vid andrahandsförsäljning av konst. Istället för att man från konstnärsorganisationerna ska kunna behöva påtala att den här försäljningen har skett, så måste nu de som yrkesmässigt säljer konst rapportera in den försäljning man haft. Så att det kommer göra att resurserna och pengarna trillar ut till konstnärerna för riktigt. Tack så mycket. Det är en jätteviktig reform och vi tror att det kommer betyda väldigt mycket, för det finns mycket som inte rapporteras idag. Så det var väldigt kul med ett sådant dagsfärskt exempel. Och också ett exempel på när att andra politikerområden behöver komma in och hur svårt kulturområdet ibland har att göra sig hörda i de andra områdena. Det är en stor fråga inom kulturområdet, men blir en liten fråga på de andra departementen. Och det är något som jag tror vi kan kanske försöka återkomma till under samtalet. Hur ska vi inom kulturområdet lyckas få upp kulturpolitiken? Gunilla? Men jag tror att precis som du säger, man behöver titta i flera olika politikområden och justitie. Departementet är ju väldigt viktigt för konstnärerna, och inte minst när det gäller upphovsrättsfrågorna. Och där pågår ju ett arbete på departementet, och där tror jag nog att vi som kulturpolitiker har varit ganska aktiva för att faktiskt se till att man skjuter de frågorna, alltså tar tag i de frågorna.
eftersom man måste också kunna leva på sitt arbete. Och där ser vi ju att det har skett sådana enorma förändringar de senaste tiden. Inte minst med globaliseringen och digitaliseringen som vi måste ha med oss i vårt fortsatta arbete. Men sen det där konkret, vad som man själv har lagt motioner om, så det är klart att konstnärernas villkor är någonting som vi socialdemokrater har lyft, ja, både när vi har suttit i regeringsställning men också i opposition. Och det här som gör regeringen idag i sin senaste budget är ju ett viktigt, en viktig satsning för kulturskaparna och konstnärernas möjligheter till ökade ersättningar, mer pengar in i systemet helt enkelt. Och ibland så pratar man om att det är inte så stora skillnader i kulturpolitiken, men en väldigt stor skillnad, det finns många skillnader, men en stor skillnad är vad är vi beredda att lägga på resurser för att faktiskt möjliggöra för fler att kunna leva på sitt yrkesval. Och nu kommer ju snart en proposition om gestaltad livsmiljö, och jag vet att ni har drivit det här med att se till att hur kommer konstnärerna in tidigare i processer när man bygger till exempel. Och det görs ju för fullt nu runt om i landet, vilket är fantastiskt. Men då måste man också få in konstnärerna, och det är en fråga som vi har utifrån att vi har haft dialogen med er som vi också har.